Hejsan! Det är den 5 juni och det har äntligen blivit dags för utplantering. Inte en dag för tidigt. Plantorna har bokstavligen vuxit mig ur huset och jag är faktiskt orolig för hur den här utplanteringen ska gå. Främst Virginian har vuxit sig väldigt lång och klen och jag tror att det kommer ställa till det en hel del när vi ska gräva ner dem i jorden sen. Dels så blir de väldigt jobbiga att hantera när de är onödigt stora, men största problemet som jag ser det är nog att plantorna kan gå av om det skulle blåsa mycket de kommande dagarna. Nåväl, det är bara att köra på och försöka göra det bästa av situationen. Den här helgen ska vi plantera ut 800 plantor och till min hjälp har jag denna helg en ny praktikant. Jag kallar honom Praktikant 2. Nämen se där, det måste vara Praktikant 2 som anlänt. Kom in! Åh nej! En till skinhead! Och det är säkert han som har ställt den invasiva blomman på bordet också. Nu kommer det säkert bli grabbigt snack, rockmusik och grupptryck. Toxisk maskulinitet. Men så fel jag hade. Efter att vi fått umgås en stund så mötte vi varandra på ett helt annat plan och jag inser att Praktikant 2 inte var så farlig alls. Genom den tuffa ytan trädde en kärlek till tobaksplantan fram. Döm aldrig boken efter dess omslag. Du tittar på Odla tobak i Sverige. Hjärtligt välkommen. I år bygger vi ett tält bredvid åkern. Det kommer bli en plats där man kan gå undan för att vila och skydda sig från solen. Det finns ju ingen skugga på åkern och då kan det vara bra att ha ett tak att vila under om solen skulle bli för intensiv. Eller förvara sånt som är fuktkänsligt om det skulle börja regna. Vi kommer även dra fram ström dit så att vi kan ladda mobiltelefoner och så vidare. Svinbra. Vi börjar med att mäta ut vart den första raden med plantor ska vara. Vi kommer sätta plantorna med 40 cm mellanrum. Och det ska sitta 80 plantor i varje rad. Avståndet mellan raderna kommer vara 160 cm ungefär. I år kommer vi dra upp raderna med en potatiskup och sätter vi kupen på mitten av traktorn så kommer det bli 160 cm mellan raderna. Vi mäter bara ut första raden. Sen utgår vi från den när vi drar upp resten av raderna. Totalt ska det bli 10 rader med 80 plantor i varje rad. Tvärs genom landet kommer vi göra en gång som är 450 cm bred. Det är väldigt bra med gott om utrymme där, så det underlättar vid bevattning och så vidare. Måtten är bestämda med tanke på att det ska vara lätt att harva runt om och i gången tvärs över landet för att man ska slippa rensa ogräs där för hand. Snyggt! Då var traktorn monterad och klar. Ni som sett förra säsongen vet att vi borrade hålen med en stolpborr förra året. Helvete vad mer effektivt det kommer bli nu när vi använder oss av en potatiskup istället. Inget borrande eller grävande överhuvudtaget. Det spar på rygg, ischiasnerv och tålamod. Ja, då kör vi då. Nu gäller det att hålla tungan rätt i mun och försöka köra så rakt som möjligt. Blir det några hål?
sa du? Det är den här som rör på sig, det är därför det har blivit lite. Aha, okej. Det är inte du som har kört snett liksom. Jag är inte säker, men jag tror att det är bättre att kupa jorden än att borra eller gräva. Jorden blir liksom luftigare i hela raden på det här sättet och inte så kompakt och ihoptryckt. Det underlättar nog för plantornas rötter sen. Ja, men det här ser väl bra ut, eller? Man hade ju önskat att det var spikrakt liksom, men det går nog fan inte. Så där ja. Hela landet färdigt på mindre än en halvtimme. Snacka om effektivt. Praktikant 2, han ser ju helt jävla färdig ut. Ja. Vi tar en paus och tänder grillen. Och medan vi har paus så vill vår arabiska assistent meddela ett viktigt budskap. Hej min vänner! Du tittar på Odla Tobak i Sverige. En mycket bra tv-program från Sverige. Du tycker det är mycket bra och vill stötta den här arbetet genom att bli medlem på Patreon. Där hittar du alla avsnitt plus extra material. Där vi delar även med oss av mycket bra tips och tricks så kan vara användbara vid snustillverkning. Det kostar som en liten mellanål ute på restaurangen per månad. Länk till Patreon hittar du i inskrivning. Varsågoden. Och om du vill odla samma sort som vi gör så kan du enkelt beställa från via Big Cartel som vi själva har det i programmet. Länk till det hittar du också i beskrivning. Stort tack på förhand. Vi ses igår. Då var vi tillbaka. Nu ska vi inleda utplanteringen. Vi kommer transportera plantorna från växthuset ner till åkern på släpet som vi drar efter traktorn. Då blir det mycket mindre spring och väldigt effektivt.
Vi börjar med bondtobaken. Jävlar vad törstiga de är. Men vi tar 80 stycken av den här första. Och det är ju de här 3 hyllorna som det är bondtobak på. Ja. När vi placerar ut plantorna använder vi en pinne som är 40 cm för att enkelt mäta ut avståndet mellan plantorna. Okej. Lite hästskit ska de ha. Även gödslet fraktar vi runt på släpet, så blir det så effektivt som möjligt. De ska även få hönsgödsel och blåkorn. Alla plantor kommer i år få lika mycket näringstillskott. Vi plockar bort de 2 nedersta bladen och sätter plantan på plats med hjälp av lite jord. Sen får de en spade hästgödsel. Hästgödslet har legat i naturen ett par år och är brunnen. När den är brunnen så har den inte så mycket näring i sig. Jag tänker att den mer ska fungera som en jordförbättrare. Jorden på åkern är ganska lerig och kompakt. Och förhoppningsvis kommer plantorna trivas lite bättre med en spade mild skit runt rötterna. Sen får de 1 deciliter hönsgödsel. Tobak vill ha kväve, fosfor och kalium, vilket hönsgödsel har massor av. Kväve avdunstar efter ett tag, så det är bra om man kan blanda ner hönsgödslet i jorden när man planterar. Det mesta av kvävet har antagligen avdunstat ur hästgödslet i och med att det har legat ett par år. Men i hönsgödslet finns det massor av kväve. Sen slänger vi även på 1/2 deciliter blåkorn per planta. Blåkornen innehåller typ samma näringsämnen som hönsgödslet. Jag har fått för mig att kornen ligger mer som depåer i jorden och tillför näring säsongen ut. Jag vill tillägga att jag inte har någon vetenskaplig grund för hur jag doserar näringstillskottet. Jag går bara på magkänsla. Du som tittar kanske har bättre koll på sånt här eller har tips på andra saker man kan gödsla med. Vad brukar du mata dina plantor med? Lämna gärna en kommentar till det här klippet om du har några bra tips.
Så där ja. 80 plantor bondtobak utplanterade och vi kan äntligen ta en bira i solen. Mycket väl godkänt får praktikant 2 av mig i betyg. Och nu är maten klar också. Det ser ju väldigt bra ut det här. Det var allt för idag. Nu ska vi sova lite och sen ska vi fortsätta plantera ut imorgon. Vi har även ringt in praktikant 1 som förhoppningsvis dyker upp och hjälper till imorgon. Men tills dess får ni ha det så himla bra och ta hand om varandra där ute. Tills vi ses i nästa avsnitt. Vi ses igår.